automatisk innehållsförteckning kan vara rätt praktisk. Nu har jag ett dokument som består enbart av 6 sidor. Och då kan man kanske överväga att skriva innehållsförteckningen manuellt. Men om sidantalet överstiger 20 eller 30 och den uppdateras ständigt, så då kan det vara idé att ha en automatisk innehållsförteckning. Det som du kommer att behöva för en innehållsförteckning är format som vi hittar här. Det finns ingen möjlighet att klara sig utan den här funktionen. Du börjar med att gå igenom dina kapitel. Så jag markerar kapitlet och går till rubrik 1. Det här är alltså huvudrubriken i min innehållsförteckning. Då kanske du inte gillar utseende på själva fonten, men det kan du ändra senare. Jag går vidare till nästa. Här har vi gått neråt i hierarkin, så då blir det rubrik 2. Och här har vi rubrik 3. Nu har jag då gått igenom hela min text och definierat vilken del av texten som är rubrik. Och nu markerar jag en del av en sida där jag vill infoga innehållsförteckningen. Och här kan jag välja vilken modell. Och nu kan jag gå och ändra. Vi går tillbaka till innehållsförteckningen och märker att den inte har ändrats. Så jag högerklickar och väljer uppdatera fält. Ska jag uppdatera endast sidnummer eller ska jag uppdatera hela tabellen? Nu då jag har ändrat på rubriken, alltså vad rubriken heter, så ska jag uppdatera hela tabellen. Och då ser jag att tabellnamnet har kommit fram här. Och nu märker vi att den är på sidan 2. Och då kan jag gå in och lägga till lite text så att det kommer att ändras. Och då gör jag en. Jag uppdaterar. Men i det här fallet endast sidnummer, för nu har jag inte ändrat på rubrikerna. Då ser vi att den här finns nu på sidan 5.